hoppas ni mår bra. Jag sitter i vårt nya hus och jag tänker att i den här videon så kommer ni få se en house tour där jag visar hela vårt hus. Vi kommer ju renovera och det är lite så här små saker som vi ska göra, men jag tänker att jag ändå visar hela huset för ni gärna vill se den. Så häng med. Så nu har vi kommit in och här då har vi garderober som är så här skjutgarderob som man öppnar och stänger. Och så är det värmegolv i hela huset, så det är så här varmt och skönt. Här är första toaletten. Ser ut så. Och nej, det blir så här LED-flimmer. Det är så. Tada! Så det är väldigt, väldigt modernt och väldigt fräscht. Och så är det såna härliga såna från taket. Den här tycker jag är väldigt chic för att den kan man öppna så här. Så kan man ställa saker där. Supersmart. Och så kan man stänga. Så har man en helkroppsspegel. Vidare då kommer vi in till köket. Det här kommer bli så kladdigt, men jag tror ändå att det är ändå väldigt snyggt. Köket är grönt och tanken här är att vi ska byta. Jag tror jag ställer upp här. Ska vi se om vi kan vinkla ut här. Tanken är att vi ska byta alla luckor. Men har kvar bänkskiva och det gröna. Men byta luckorna för de är lite slitna. Så här lite, ja, det blir ju så. När man använder det så att det blir lite slitet. Så om ni ser här. Så är det lite så här. Lite märken. Så det ska vi ändra. Men induktionshäll. Fläkt. Ja, och så hitta fokus igen då. Älskar till kameran. Så. Och liten tanke här är att vi ska ha en köksö. Inte bord och stolar. Men vi får se. Men det är väldigt härlig utsikt. Ser man ut över altanen. Men nu går vi vidare. Alltså kolla det här golvet. Det är lövigt. Vi kan gå in i tvättstugan. Den här är egentligen den som är minst ordning. Den är så här väldigt average. Men här ska vi också flytta om lite så att det här. Det här ska flyttas över dit. Och så ska vi ha de här två. För att vi ska köpa nya sådana. Ska stå bredvid varandra istället. I tanken. Och så ska den här bort för vi tvättar aldrig här ändå. Och här är grov ingång. Så. Trassar vi vidare ut i vardagsrummet. Tanken är, jag tror jag ställer ner det här igen nu, ska vi se här. Tanken är att vi ska ha soffan stående här. Vår handsoffa, om den får plats så det blir bra. Och här ska vi ha en kamin som vi bara har med dig om inte vår. Och så ska tvn sitta här. Med en sån här grej arm ut. Och sen så ska vi ha matsalsbord här. Så då kan vi sitta där och kolla på tv där. Och sen har vi här ute våra altan. Och vet du varför det blinkar? Det är för att det är LED-belysning. I vanliga fall blinkar de inte. Men altanen har ni ju redan sett, den är låst. Men, ja, gräsmatta och altan. Nu går vi upp. Dun, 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 dun. Jag tror vi tar toaletten först. Den är så fin. Undrar hur man tänder. Undrar hur man tänder dem. Den. Ja. Och nu blir det också en LED-ljus. Nej, vi stänger av. Det blir lite mörkt. Här är badkar. Med sån också. Och djupt badkar så man får plats. Man kan ligga och nana i det. Inte så här. Häng upp handdukar. Väldigt simpelt. Men väldigt, väldigt fint. Så. Och så har vi Hailis rum. Här är hennes garderober.
Så, hänga, hänga. Och lägga. Och lite korgar. Och jag tror att vi kommer sätta upp ribbstolen där. Och så ringarna någonstans också. Och så kommer hon ha sin säng där. Mm. Så har vi Toys rum. De har ju sina rum precis bredvid varandra. Så det är ganska käckt. Och de är ganska lika. Chloe är lite mindre. Och här är hennes garderob. Nej, så här inne ska vi sätta upp nya gipsskivor och måla om. Och det ska vi även göra i Hailes rum. Hon ska ha samma färg som de har idag, den här rosa på väggarna. Så det blir bra. Och vi kommer också förmodligen att byta golv inne i. För ni ser att det är två olika golv. Och jag vill att de ska ha samma golv även här ute. För sen, inne i vårat sovrum, den här väggen kommer sättas igen. Så vi kommer göra som en helt vägg. Jag ställer upp det här in. Den här väggen kommer bli en hel vägg. Så det kommer liksom riva här och så stänga igen. Så kommer våran säng vara här. Så. För det är för att det finns inga andra platser att sätta sängen på. I det här rummet. Om man ska ställa den framför ett fönster. Så vi fick göra så att vi stänger igen den. Och sen så ska vi öppna upp här mer, för här är bara skjutdörr. Och här inne kommer det att riva. Vi kommer att riva den väggen, putta den in, för där är ett förråd. Så det här blir mycket större. Så det här är walk-in closet. Så det kommer bli garderober. Och min rosa puff. Så det kommer bli jättebra för sovrummet där bakom er. Så då blir det liksom ett väldigt stort sovrum. Och så blir dörren där istället. På den väggen. Ut till hallen. Så det enda är ju att vi kommer förlora. Vi kommer förlora det här förrådet. Oj. Så. Men å andra sidan så tror jag inte vi kommer behöva det ändå. Vi kommer ha så mycket garderober i ugnkloster. Och vi kommer ha heltäckningsmatta i våra sovrum. Oj, nu ringer det. Så att det kommer bli jättebra. Så, som sagt, tomt hus. Vi kommer göra massa, men det kan vara kul för er att se hur det ser ut innan vi börjar renovera. Vi får nycklarna 30 oktober får vi tillträde. Då är huset helt vårat. Och då kommer vi börja renovera. Jag har ju sagt att jag flyttar inte in i huset förrän det är helt klart. För att jag vet. Annars blir det så här, ja, men vi gör det sen. Och så är det ändå en list som aldrig blir gjord. Men jag tror att det kommer bli bra. Jag trivs jättebra redan i huset. Jag gillar det jättemycket. Jag kommer sakna vårt gamla hus, för det är också jättefint. Men samtidigt så känner jag så mycket för det här. Och kunna få den här tomten. Även om det är en gigantisk tomt. Det är så här, en stor tomt, en stor altan. Och få fira jul här i år. Så det blir jättekul. Och ja. Så det ska bli superkul. Och tumma gärna upp om ni gillar våra flyttvloggar. Kommentera gärna. Prenumerera om ni vill. För att det är skitkul. Och det känns som att du får lite annat liv i våran kanal nu när vi har lite flytt på gång. Men nu är det helg. Det är fredag idag. Och den här vloggen kommer upp idag. Samma dag. Jag filmar den nu. Fredag klockan 1. Typ 21. I helgen väntas inspelning. Hailey ska spela in en video med en av hennes stora idoler. Hemma imorgon. Och så ska hon hoppträna lite på morgonen. Och sen så på söndag är det gymnastik. Och så ska vi gå och kolla på Tyvan. Hon spelar innebandy. Hon har innebandy match på söndag. Så det ska vi gå och kolla på. Men ni får hänga med. Jag älskar jättemycket. Puss på er. Hoppas att ni får en fin fredag. Var rädda om er. Så ses vi imorgon igen. Hejdå! The great yellow sun.